Hej och välkommen till Veparts Garage. Idag ska vi titta lite närmare på våra nya funktionsadderare CFE Ultra. Det som är nytt med den här då, det är att den även täcker äldre modeller utan att man behöver lägga till något extra kablage som man behövde med de tidigare. Så att den här täcker ju från 0001 ungefär och framåt då. Så det vi ska göra i den här videon är att kika på lite funktioner då till våran V70R från 2004 då. Och den här fungerade ju inte då tidigare på den årsmodellen. Men nu fungerar den och är superenkelt att programmera och installera på bilen. Så vi ska kika lite närmare på programmet här och hur man kan se att det fungerar på just din bil och vilka funktioner du kan skaffa på din bil som inte är aktiverade från fabriken. För att veta vilka modeller exakt den här passar på och vad du kan göra med just din bil så kan du gå in på produkten på vår hemsida. Scrolla ner lite grann. Och sen hittar du en länk här med CFE Plus Capabilities. Och går du ner på den sidan här då så kan du klistra in ditt VIN-nummer och då kommer det se ut som exakt i programmet. Så vi går in på biluppgifter.se, skriver in registreringsnumret på bilen vi ska programmera här då och går ner lite grann så hittar vi VIN-numret här då. Kopiera det och klistra in i den här lilla rutan då. Och så ser vi här nedanför då exakt som det ser ut i programmet och vad man skulle kunna göra då med bilen och programmera den här lilla modulen till. Så då vet vi att det funkar. Då kommer vi även behöva installera ett program, så på samma länk allra längst upp här så har vi downloads och får man välja vilken produkt man har. Det är ju CFE Ultra här då och längst upp här har vi configuration tool och vi laddar ner den och installerar den då på datorn. Så det jag tänkte att vi skulle göra idag då, det är att programmera den här för våran V70R då från 2004. Och det är ju en av de här nyare, eller äldre då, årsmodellerna som den här fungerar till nu då. Så då har vi installerat programmet här. Och det som är bra att veta är att det här fungerar bara på en PC, funkar inte på någon Apple-dator. Så det man gör då det är helt enkelt att koppla in den här med medföljande kabel i modulen och sen kopplar in den då i USB-uttaget på datorn. Och då har vi programmet här då och då kan vi se ifall det har kommit någon ny uppdatering i mjukvaran och det har det gjort. Så då har vi en ny version här och sen har vi en beta-version och en alfa-version då. Alfa-versionen är ju den som är mest instabil. Beta är ju den som det kan fortfarande finnas buggar och problem med. Och den här då, det är ju den som är översta här. Är ju den som funkar bäst då. Så vi tar den och så laddar den ner automatiskt och installeras själv. Och så kan man se här då vad som är nytt och vad de har fixat med den här senaste releasen då. Och då hoppar vi in i settings. Det vi behöver göra då det är att hämta VIN-numret till att börja med. Den är ju redan här programmerad. Så går in på biluppgifter och skriver in registreringsnumret på bilen. Det vi behöver är ju då VIN-numret som vi har här. Ctrl-C och Ctrl-V då. Det är ju samma då, i och med att den redan är programmerad. Så då ser vi att den har hittat, annars kan det ju stå någonting annat, typ att den är invalid. Om det inte skulle funka då. Men då har ni redan kikat på hemsidan. Och så har vi två modes här. Mode 1 och mode 2. Det är ju att man kan programmera den här och ha en snabbt sätt att byta mode då. Till exempel mellan sommar och vinter. Och så väljer vi här då styrning, vänster eller högerstyr. Den här är ju vänsterstyr då. Och då kan vi börja kolla på vilka funktioner vi vill ha. Och här har vi till exempel då att den låser dörrar och bagageluckan när vi når 10 km i timmen. Och det finns ju även att man kan välja några andra hastigheter. Upp till 15-20. Vi har på 10 km i timmen där. Och det vill vi ha på både mode 1 och mode 2. Så har vi dem ibockad. Vi har också att den låser upp alla dörrar och bagageluckan när man öppnar dörren. Och
Då är det bra att kunna läsa här då, så ser man på frågetecknet till alla funktioner vad de innebär och vad som är reglerna för att det ska fungera då, till exempel. Så det här kommer ju bara låsa upp då när de har blivit automatiskt låsta. Tittar vi vidare på lite backspeglar, och så har vi här då att den ska vika tillbaka backspeglarna när man låser då, eller när man låser den med en redan låst bil, eller att det ska vara när man sätter nyckeln i, eller tar ut nyckeln ifrån tändningslåset då. Men vi vill ha den när vi låser, och vi vill bara ha det i mode 1 då, som vi säger att det här är sommarläget då. Mode 2, då finns det ju risk att det här fryser eller att det kommer is, och så har man sönder motorerna. Så det är en bra funktion att bara ha i sommarläget. Och här har du att den ska vika ut speglarna igen, och när den ska göra det väljer man här då. Och det är ju när vi låser upp så vill vi ha att den gör det. Annars är det ju att man liknande där, att man trycker på låsa upp 2 gånger, eller när man sätter in nyckeln i tändningslåset eller efter att man startar motorn. Har man inte knappen för elektriska invinklingsbara speglar, så kan man bocka i den här då, så kommer den här att funka ändå. Och här har vi någon slags funktion så att den automatiskt vinklar speglarna efter vilken nyckel och vilken nyckel då från minnet som den ska använda. Men det vill vi inte ha här då. Och då går vi vidare här till rutor. Då finns det lite här då, till exempel Enable Passenger Window Auto Up. Det finns ju inte då som standard på de här, och det kan vi ställa in då att vi vill ha. Intermittent torkning på rutorna kan vi ställa in. Och det är bara för bilar då, till exempel här som har regnsensor monterad. Kan man också ställa in att man vill ha en till extra torkning efter 10 sekunder efter att man har kört spolningen på rutan. Kan vi ställa in så att vi vill stänga rutor och taklucka när vi låser bilen till exempel. Eller när vi trycker på lås 2 gånger inom 3 sekunder då. Och här kan vi också ställa in så att vi vill öppna till exempel då rutor och taklucka när vi låser upp bilen. Och då kan man ställa om man vill ha den på lut eller att den ska öppna fullt. Och då ser vi även här att det står när man trycker på den gula knappen 2 gånger inom 3 sekunder. Nästa här då är ju lite switch on the rear window and mirror heating. Det är ju att den automatiskt startar då värmen på backspeglarna och rutorna. Då kan man ställa in att det ska vara viss temperatur utomhus. Att den ska vara lägre än en viss temperatur, och att bilen till exempel då ska vara en viss temperatur, eller att den helt ska ignorera den. Hur varm bilen är då. Och det kan man ha i både läge 1 och 2. Vidare på lite lampor och ljus så har den att den blinkar 3 gånger då när man viker ner den snabbt. Det finns ju inte på de här modellerna standard, men det kommer ju senare på 05 till exempel. Och då kan man ställa in hur många gånger den ska blinka, upp till 15 gånger kan man köra den. Och då kan man se här att det bara ska vara när man rör den väldigt snabbt då, och att det ska vilka lägen. Vi ställer in så att helljuset även inkluderar dimljusen fram. Approach lightning tycker jag är ganska coolt på de här. Och det är ju då så att till exempel är ju den inställningen här nere då när den ska tända den. Och det är ju invalt här då att den ska göra den här när man låser upp bilen, eller då när nyckeln tas bort från tändningslåset, eller när man öppnar en dörr så ska det här tändas då. Och då kan man välja här vilka ljus man vill ha. Man kan ha halvljus, dimljus, backljus, och att den bara ska göra den här över 10 volt i bilen då. Och det kan man också välja då att det ska bara göras när det börjar bli mörkt eller är mörkt utomhus då. Och det kan man ju ha i både sommar och vinter då. Man kan ju också välja att
den ska tända dimljusen fram när man börjar backa. Kan ju vara bra. Kan ju vara bra att ha. Klimat då kan du ju även starta om du har en bränslevärmare i bilen, så kan du starta den med att trycka på knappen då, på dosan. Och då är ju regeln att man ska trycka den 3 gånger inom 3 sekunder för att det ska starta. Och den skickar ju även en konfirmation att den är startad. Och blinkar den 3 gånger så är den på, blinkar den 4 gånger så är den av. Kan du även ställa in att den ska starta värmen i sitsen automatiskt både för passagerare och förare. Och då kan man ju ställa vilka grader det ska vara ute eller inne då i bilen för att det ska starta. Instrumentering har vi ju den här Gauge Sweep som jag tycker är väldigt snygg, där man vrider igång bilen. Man kan ha lite roliga texter i den här lilla rutan då på de här bilarna som har den då. Det är ju V70 och P2 framförallt och som har den här lilla textrutan nere i hörnet. Här kan du ju även ha lite olika information i den här lilla rutan nere till vänster. Och då byter du mellan vilken information du vill ha med hjälp av vinklingsjoysticken för backspeglarna som sitter på dörren då. Så att du scrollar fram som vanligt på vänster hjul på blinkerspaken till en tom ruta som finns där då, och då hittar du att du kan ändra de här då när till vad du vill se då. Det är lite extra information man kan få se i batteri, volt eller ja, det finns massor av olika man kan se och få fram då. Finns det även olika språk att välja. Här kan du även välja att se allting i Fahrenheit eller Celsius då är det som är valt nu, eller om man är bar eller PSI kan man också välja. Kika lite mer här. Här kan du ställa in att den ska muta stereo när du lägger i backen. Här har vi en tab som är för programmerade som blir permanent i bilen. Just på den här modellen så är det ingenting då. Här kan man läsa lite felkoder. Man kan även ha ett trådlöst nätverk i den här modulen då. Och då kan man benämna den till något roligt. Och i den här då så kan du se till exempel temperatur, och det funkar ju på såklart på även nyare modeller, så kan du se motortempo, varv och hastighet och lite sånt där på en hemsida då. Nackdelen som är med det här wifi-nätverket som jag upptäckte är att det är ett wifi-nätverk och att man kan inte till exempel streama någonting eller någonting sånt i och med att det inte är något internet på det här nätverket då. Men har man någonting som man till exempel har synkat ner musik eller så på en iPad, så kan man ju absolut använda det här och kika och se lite mer information på den då via den här modulen då, som är uppkopplad till bilen. Och för att programmera det här då så är vi klar där och trycker på OK. Och i och med att den har fått en ny mjukvara så blir det ju Update Firmware and Settings. Har den inte fått någon ny mjukvara här då, där är det bara Update Settings som då går att klicka på. Så sparar vi ner det där. Och då är den uppdaterad klart och det är färdigt att koppla in i bilen då. Och då är det ju bra att tänka på att när man kopplar in den här eller ja, alltid när man har haft ur den eller ska koppla in den igen, så får man stoppa in den i OBD2-uttaget och sedan vrida igång tändningen då. Och då ser du att den först lyser själva helljusikonen i instrumentet och sen kommer den blinka då 3 gånger, och när det är gjort så är den då klar att användas och testas.
Och det var allt för den här videon. Funktionsadderaren den kan du köpa på vport.se. Tack för att titta. Ha en bra dag.